Lektion 1. Konstnärlig uppskattning. Hej Anna, jag hoppades få din syn på något. Visst, vad tänker du på? Nåväl, jag har verkligen börjat med samtidskonst på sistone. A. Världen av moderna och abstrakta uttryck. Vad har fångat ditt öga? Jag är särskilt fascinerad av dessa konceptuella stycken som väcker djupare känslor. Intressant. Vad är det med den stilen som resonerar hos dig? Jag älskar hur artisterna kan förmedla så mycket genom minimala, nästan tvetydiga former. Definitivt. Kraften i förslag och tolkning är så övertygande. Exakt. Det får dig verkligen att tänka och känna på en mer visceral nivå. Jag håller med. Samtidskonsten utmanar oss ofta att se bortom ytan. Absolut. Och jag upptäcker att ju mer jag utforskar det, desto fler lager avslöjar jag. Det är det fina med det. Det inbjuder dig att gräva djupare och hitta din egen mening. Definitivt. Jag är nyfiken på att höra ditt perspektiv. Vilken typ av konst intresserar dig mest? Tja, jag dras mer till abstrakt expressionism och dess känslomässiga, gestiska egenskaper. Ja, den råa, ohämmade energin i den stilen är så fängslande. Exakt. Konstnärernas sätt att kanalisera sina känslor genom mediet är trollbindande. Jag kan se överklagandet. Det är något så primärt och visceralt med det tillvägagångssättet. Definitivt. Den knyter an till den universella mänskliga upplevelsen på ett mycket djupgående sätt. Bra sagt. Jag är glad att vi kunde nörda om vår ömsesidiga kärlek till samtidskonst. Lektion 2. Laga upp en storm. Hej Anna, jag hörde att du planerar att laga mat. Vad finns på menyn? Och ja, jag är sugen på att testa ett nytt recept på några läckra spenat och ricotta-fyllda skal. Och det låter helt underbart. Vilken typ av ingredienser behöver du för det? Nåväl, låt oss se. Det viktigaste jag kommer att använda är färsk spenat, ricottaost och lite pastaskal. Det är en bra kombination. Vad mer planerar du att lägga till rätten? Jag kommer också att använda vitlök, lök, örter och en läcker tomatsås för att knyta ihop det hela. Mums, det vattnas i munnen bara jag tänker på det. Finns det några andra viktiga steg jag bör känna till? Ja, jag måste se till att förkoka spenaten och förbereda ricottafyllningen innan. Ja, förstår. Förberedelser är nyckeln till en sådan rätt, antar jag. Exakt. Och sedan är det bara att montera ihop skalen och grädda av det hela. Låter som en ganska enkel process, men jag är säker på att slutresultatet kommer att bli fantastiskt. Jag hoppas verkligen det. Jag siktar på en tröstande men ändå elegant italiensk-inspirerad måltid. Tja, med alla dessa läckra ingredienser är jag övertygad om att det kommer att bli fantastiskt. Jag uppskattar förtroendeomröstningen. Jag ska se till att berätta hur det går. Snälla, gör det. Jag ser redan fram emot att höra om din kulinariska skapelse. Lektion 3. Budgetvänliga val.
God morgon, Anna. Jag funderar på att köpa en ny bärbar dator, men jag är orolig över priset. Hej John. Ja, vad har du för budget? Jag kan hjälpa dig att hitta något överkomligt. Jag skulle vilja hålla det under $800 om möjligt. Det är rimligt. Det finns några bra alternativ i den prisklassen. Verkligen. Vilka märken rekommenderar du? Jag föreslår att du kollar in märken som Acer och Lenovo. De har ofta bra erbjudanden. Jag har hört bra saker om dem. Vilka funktioner ska jag leta efter? Fokusera på processorhastigheten och RAM-minnet. De kommer att påverka prestandan avsevärt. Jag förstår. Och hur är det med batteritiden? Batteritiden är avgörande. Sikta på minst 8 timmar för daglig användning. Det låter som en solid plan. Tack för tipsen. Inga problem. Låt oss hålla utkik efter försäljning också. Du kanske får en bättre affär. Bra idé. Jag uppskattar din hjälp med att göra detta beslut lättare. Lektion 4. Morgonrutiner. Hej Anna, vilken tid brukar du åka till jobbet? Hej John. Jag brukar gå runt 8:30 på morgonen. Hur är det med dig? Jag siktar på att åka 8:00, men ibland fastnar jag i min morgonrutin. Jag förstår det. Morgonen kan vara hektisk. Vad gör du för att förbereda dig? Jag gillar att äta en god frukost och kolla mina mejl innan jag går ut. Det är smart. Vilken är din frukost? Jag brukar äta havregrynsgröt med frukt. Det håller mig mätt längre. Låter hälsosamt. Jag har ofta rostat bröd med jordnötssmör och en banan. Det är ett utmärkt val. Föredrar du att förbereda allt kvällen innan? Ibland gör jag det. Det sparar tid på morgonen. Gör du det? Ja. Jag packar gärna lunchen kvällen innan för att slippa rusa. Det är en bra idé. Det hjälper dig att hålla ordning. Exakt. Dessutom är det hälsosammare än att ta något när du är på språng. Lektion 5. Medicinska volontärer. God morgon, Anna. Jag har läst om rollen som tekniker och medicinsk personal på sistone. Hej John. Det är intressant. Vad lärde du dig? Jag fick reda på att även finns icke-medicinska volontärer som arbetar för läkare utan lön. Verkligen. Det är fantastiskt. Vilken typ av uppgifter hjälper de till med? De hjälper till med administrativt arbete, patientstöd och till och med samhällsuppsökande. Det är så värdefullt. Volontärer kan göra stor skillnad inom vården. Absolut. Deras bidrag hjälper till att lätta bördan för medicinsk personal. Tycker du att det är viktigt för människor att vara volontärer i sina samhällen? Definitivt. Det främjar en känsla av gemenskap och hjälper de behövande. Dessutom är det ett bra sätt att få erfarenhet och träffa nya människor. Exakt.
Många volontärer tycker att det är givande att ge tillbaka. Jag håller med. Det är inspirerande att se så många människor som är villiga att hjälpa andra. Jag skulle älska att utforska volontärmöjligheter själv. Lektion 6. Från kust till berg. Hej Anna, visste du att Stilla havet ligger väster om USA medan klippiga bergen ligger i öster? Hej John. Ja, jag tycker att den geografiska kontrasten är fascinerande. Det är som två världar. Exakt. Havet och bergen erbjuder så olika miljöer. Det gör de verkligen. Har du någonsin besökt båda? Jag har. Stränderna är avkopplande, medan bergen är perfekta för vandring. Låter som ett äventyr. Vilken föredrar du? Jag älskar att vandra i bergen. Utsikten från toppen är hisnande. Jag kan tänka mig. Men det är något speciellt med ljudet av vågor på stranden. Sann. Båda platserna har sin egen charm. Har du en favoritaktivitet på någon av platserna? Jag tycker om att surfa på stranden och åka skidor i bergen. Det är fantastiska val. Båda kräver skicklighet och är så roliga. Ja. Allt handlar om att omfamna naturen, vare sig det är på vatten eller land. Absolut. Jag tror att det är viktigt att uppleva båda för att uppskatta deras skönhet. Lektion 7. En berättelse om två städer. God morgon, Anna. Jag har tänkt på frasen i en berättelse om två städer. Hej John. Det är ett kraftfullt koncept. Vad menar du? Det tyder på att olika platser kan ha väldigt olika upplevelser för människor. Ja. Det är avgörande för amerikaner att förstå att mångfald finns i vårt eget land. Exakt. Vi måste få det amerikanska folket att höra vår berättelse om två städer. Hur tror du att vi kan övertyga dem? Genom att dela personliga berättelser och erfarenheter från olika regioner. Det är en bra idé. Verkliga exempel kan skapa empati och förståelse. Rätt. Det hjälper till att överbrygga klyftan mellan olika kulturer och livsstilar. Jag håller med. Utbildning och öppna diskussioner är avgörande för detta. Ja. Vi måste uppmuntra samtal som lyfter fram våra skillnader och likheter. Absolut. Det handlar om att främja en känsla av gemenskap trots vår olika bakgrund. Låt oss fortsätta att främja dessa diskussioner. De är viktiga för ett enat samhälle. Lektion 8. Planera framåt. Hej Anna, innan vi ger oss ut, låt oss göra en snabb lista tillsammans. Hej John. Det låter som en bra idé. Vad ska vi ha med? Jag tror att vi måste lista det väsentliga först, som vatten och snacks. Absolut. Att hålla sig hydrerad är viktigt, speciellt om vi är ute ett tag. Rätt. Hur är det med solskyddsmedel? Det är avgörande för skydd mot solen. Bra poäng. Jag glömmer alltid att packa det.
Något annat. Vad sägs om en första hjälpen-låda? Det är bättre att vara förberedd på mindre skador. Bra förslag. Det är alltid klokt att ha en till hands. Ska vi tänka på underhållning? Ja. En bärbar högtalare kan vara kul för musik. Vad tror du mer? Kanske en kortlek. De är perfekta för att fördriva tiden. Bra idé. Låt oss också komma ihåg att ta med en kamera för att fånga minnen. Definitivt. Jag älskar att fota under våra äventyr. Perfekt. Det verkar som att vi har en stabil lista. Låt oss göra allt klart. Lektion 9. Utforska internet. God morgon, Anna. Har du någonsin tänkt på hur stort internet är? Hej John. Ja, det är otroligt. Det är ett nätverk av elektroniska sidor där människor kan hitta nästan vad som helst. Exakt. Du kan lära dig om vilket ämne som helst, handla eller till och med få kontakt med vänner. Det är fantastiskt för kommunikation. Sociala medier har förändrat vårt sätt att interagera. Säkert. Men det har också sina baksidor, som designformation. Det är sant. Det är viktigt att verifiera källor innan du tror på det vi läser. Ja. Kritiskt tänkande är avgörande när du navigerar onlineinnehåll. Vilka verktyg använder du för att hjälpa dig hitta tillförlitlig information? Jag använder ofta faktagranskande webbplatser och letar efter seriösa källor. Smart drag. Jag kollar också flera källor för att få en balanserad bild. Det är en bra strategi. Internet kan vara ett kraftfullt verktyg om det används klokt. Lektion 10. Träningsrutin. Hej Anna, jag har fokuserat på min träningsrutin på sistone. Hej John. Det låter bra. Vilka övningar använder du? Jag använder bänkpress, axelpress och bicepskuls. Trevlig. De är utmärkta för att bygga upp överkroppens styrka. Exakt. Jag känner mig redan starkare. Har du en träningsrutin? Det gör jag. Jag fokuserar på en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det är en bra balans. Vilken cardio föredrar du? Jag älskar att springa och cykla. De håller mitt hjärta friskt. Löpning är fantastiskt. Jag gillar det också, speciellt utomhus. Ja. Den friska luften gör stor skillnad. Sätter du upp specifika mål? Det gör jag. Jag har börjat sätta upp specifika mål för varje vecka. Det är smart. Det hjälper dig att hålla dig motiverad. Vad är ditt nuvarande mål? Jag vill öka min bänkpressvikt gradvis. Jättebra mål. Framsteg är nyckeln i fitness. Har du följt dina framsteg? Ja. Jag skriver ner det varje vecka. Det är uppmuntrande att se förbättringar. Lektion 11. Effektiva strategier. God morgon, Anna.
Har du hittat några strategier som fungerar bra för dig på sistone? Hej John. Ja, jag har börjat sätta upp specifika mål för mina projekt. Det låter effektivt. Hur håller du koll på de målen? Jag använder en planerare för att skriva ner mina uppgifter och deadlines. Smart. Jag tycker att visualisering av uppgifter hjälper mig att hålla ordning också. Exakt. Det är tillfredsställande att bocka av saker från listan. Prioriterar du dina uppgifter utifrån brådska? Ja. Jag rankar dem, så jag tar mig an de viktigaste först. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper verkligen att hantera tid effektivt. Definitivt. Har du testat att dela upp större uppgifter i mindre steg? Jag har. Det gör att skrämmande projekt känns mer hanterbara. Absolut. Det är mindre överväldigande och håller motivationen hög. Jag kommer att fortsätta finslipa mina strategier för att se vad som fungerar bäst för mig. Lektion 12. En snabb utflykt. Hej Anna, vill du ta en kaffe på det där kaffet några kvarter bort? Hej John. Låter bra. Jag tar min jacka och vi kan bege oss ut. Stor. Jag njuter alltid av deras lattes. Vilken är din favoritdrink där? Jag älskar deras chai-te. Det är så välsmakande och tröstande. Bra val. Har du testat deras bakverk? De är läckra. Ja. Mandelcroissanter är bäst. Jag kan aldrig motstå dem. Samma här. Vi borde skaffa en att dela med oss av. Absolut. Att dela gör det ännu roligare. Föredrar du att sitta inne eller ute när vi kommer dit? Jag gillar att sitta ute när det är fint väder. Det är avkopplande. Jag håller med. Det är trevligt att titta på folk medan du njuter av våra drinkar. Exakt. Dessutom är den friska luften uppfriskande. Låt oss gå. Kan inte vänta. Låt oss se vilka nya smaker de har idag. Lektion 13. Filminställningar. God morgon, Anna. Jag hörde att du gillar att titta på film. Vilka genrer gillar du? Hej John. Jag älskar en blandning av genrer. Jag tittar ibland på sorgliga filmer som får mig att gråta. Verkligen. Sorgliga filmer kan vara så rörande. Vad är din favorit? Jack Skull Saga är The Fault in Our Stars. Det är hjärtskärande men ändå vackert. Jag har hört talas om den. Jag föredrar vanligtvis komedier för ett gott skratt. Komedier är bra för att lätta upp stämningen. Vilken gillar du bäst? Superbad får mig alltid att skratta. Karaktärerna är roliga. Det är en klassiker. Jag tycker också om komedier som har ett bra budskap. Definitivt. Det är skönt när en film kan få dig att tänka medan du skrattar. Exakt. Allt handlar om att hitta den balansen. Ser du några dokumentärer? Ja.
De kan vara riktigt ögonöppnande och informativa. Lektion 14. Matlagningslektioner. Hej Anna, jag testade nyligen att laga ett nytt recept och det gick inte som planerat. Hej John. Åh nej, vad hände? Jag överkokade kycklingen och den blev torr. Ja, jag har lärt mig min läxa nu. Det är ett vanligt misstag. Hur är det med dig? Har du fått några matlagningstips? Jag har lärt mig att använda en köttermometer för att kontrollera om den är färdig. Det är en bra idé. Det hjälper till att förhindra överkokning. Jag rekommenderar också att marinera för smakens skull. Att marinera gör stor skillnad. Vilken är din favoritmarinad? Jag älskar en enkel blandning av olivolja, citronsaft och vitlök. Det är så uppfriskande. Det låter läckert. Det måste jag prova nästa gång. Definitivt. Och glöm inte att låta köttet vila efter tillagning. Bra tips. Vila hjälper till att hålla den saftig. Vad gillar du mest att laga? Jag tycker om att göra pastarätter. De är snabba och tillfredsställande. Pasta är en favorit. Jag älskar hur mångsidig den är för olika såser. Lektion 15. Äventyr. God morgon, Anna. Jag har funderat på att utforska fler av öns gömda skatter. Hej John. Det låter spännande. Vilka platser har du i åtanke? Jag vill kolla in några lokala stränder som är mindre trånga. Bra idé. Dessa dolda platser kan vara så vackra och fridfulla. Exakt. Jag ser redan fram emot att upptäcka nya platser. Har du hört talas om de hemliga vattenfallen i närheten? Nej, det har jag inte. Det låter fantastiskt. Var finns det? De är lite utanför allfartsvägarna, men helt värt vandringen. Räkna med mig. Jag älskar ett bra äventyr. Har du några tips inför vandringen? Ta med mycket vatten och ha bra skor. Det kan bli halt. Bra råd. Jag ska se till att förbereda mig ordentligt. Vad mer ska vi ta med? Kanske en picknicklunch. Det skulle vara trevligt att njuta av en måltid vid vattenfallet. Det låter perfekt. Låt oss planera det i helgen. Lektion 16. Läckra munkar. Hej Anna, har du någonsin testat de där små friterade bröden med olika pålägg? Hej John. Pratar du om munkar? De är så läckra. Ja. De flesta munkar har ett hål i mitten. Vilken är din favorittyp? Jag älskar glaserade munkar. De är söta och fluffiga. Hur är det med dig? Jag är ett fan av chokladöverdragna. Kombinationen är oemotståndlig. Choklad är alltid ett bra val. Har du testat några unika smaker? Jag hade nyligen en lönnbakonmunk. Det var förvånansvärt gott. Det låter spännande. Sött och salta tillsammans är en rolig blandning. Exakt.
Det är intressant hur kreativa människor kan vara med munksmaker. Säkert. Vissa ställen har till och med fruktiga eller kryddiga munkar. Jag skulle vilja prova en kryddig. Det måste ha en kick. Definitivt. Munkar är så mångsidiga. Det finns något för alla. Vi borde ha en munkprovningsdag någon gång. Lektion 17. Italienska läckerheter. God morgon, Anna. Vad sägs om att börja med det italienska köket till middag ikväll? Hej John. Det låter fantastiskt. Pastarätter och pizzor är utsökt. Ja. Jag älskar en god spaghetti carbonara. Vilken är din favoritpasta? Jag gillar verkligen penne arrabbiatata. Den har en fin kryddig kick. Det är ett utmärkt val. Föredrar du att göra pasta hemma eller beställa ut? Jag gillar att göra det hemma. Det är roligt och du kan anpassa det. Absolut. Färska råvaror gör stor skillnad. Vilka pålägg gillar du på pizza? Jag är ett fan av klassisk margherita med färsk basilika. Enkelt men gott. Klassisk. Jag tycker om pepperoni och svamp för lite mer smak. Det är bra pålägg. Har du någonsin testat att göra pizza från grunden? Jag har. Det är en rolig process, speciellt att sträcka ut degen. Ja. Och du kan experimentera med olika såser och ostar. Låt oss planera en italiensk kväll med hemlagad pasta och pizza snart. Lektion 18. Viktigt om flygplatssäkerhet. Hej Anna, jag ville välja din hjärna om något innan mitt nästa flyg. Vad är grejen med alla flygplatssäkerhetsregler kring elektronik nu för tiden? Ja. Flygplatssäkerhet kan vara knepigt när det kommer till bärbara datorer, telefoner och andra prylar. Huvudsaken är att de vill att du tar bort all större elektronik från dina väskor så att de kan skannas separat. Jag förstår. Jag märkte att de alltid ber mig att ta ut min bärbara dator. Men måste jag göra detsamma för min smartphone också? Bra fråga. Vanligtvis vill du också ta upp din smartphone ur väskan, tillsammans med alla surfplattor eller andra större elektroniska enheter. Målet är att ge skannrarna en tydlig bild av dessa föremål. Okej. Det är vettigt. Vad sägs om saker som powerbanks eller trådlösa hörlurar? Behöver de också komma ut? Ja. Den typen av mindre elektronik och tillbehör bör vanligtvis stanna i din handbagage. Fokus ligger främst på de större, mer täta föremålen som bärbara datorer och surfplattor. Förstår, det hjälper mycket. Jag vill alltid se till att jag följer reglerna ordentligt och inte håller upp säkerhetslinjen. Definitivt. Och den goda nyheten är att de flesta flygplatser kommer att ha tydliga skyltar som förklarar de specifika kraven, så att du kan dubbelkolla när du går igenom. Ja, det är superhjälpsamt. Jag ska hålla utkik efter de där tecknen. Något mer jag borde veta innan min nästa resa. Låt mig tänka. Ett annat proffstips. Försök att packa din elektronik i en lättillgänglig del av din handbagage. På så sätt kan du dra ut dem snabbt och effektivt. Ja, bra tips. Jag ska se till att ha dem nära toppen av min väska.
Vill inte gräva frenetiskt medan linjen rör sig. Exakt. Organisation är nyckeln när det gäller att ta sig igenom flygplatssäkerheten smidigt. Håll dig bara medveten om reglerna så kommer du igenom på nolltid. Fantastiskt! Allt det här är väldigt användbart. Jag känner mig mycket mer beredd att hantera elektronikdelen av flygplatssäkerhet nu. Jag är glad att jag kunde ge några användbara tips, John. Kom bara ihåg att vara lugn. Lyssna på instruktionerna så är du på väg på nolltid. Låter bra. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att leda mig igenom allt detta. Nu vet jag exakt vad jag kan förvänta mig. Naturligtvis. Hjälper gärna till. Jag önskar dig en säker och stressfri resa på ditt nästa flyg. Meddela mig om några andra flygplatsfrågor dyker upp. Kommer att göra. Okej, jag känner mig säker och redo att ta itu med flygplatssäkerhet som ett proffs. Tack igen, Anna. När som helst, John. Njut av din resa. Och glöm inte att dubbelkolla dessa säkerhetsriktlinjer innan du beger dig till flygplatsen. Kommer att göra. Hörs senare. Lektion 19. Ge tillbaka genom samhällstjänst. Hej Anna, jag har funderat mycket på hur vi kan bli mer involverade i vårt lokala samhälle. Vad är dina tankar om det? Jag älskar den idén, John. Jag tror att det är så viktigt för oss alla att hitta sätt att ge tillbaka och stötta människorna runt omkring oss. Har du några specifika orsaker eller organisationer i åtanke? Tja, jag hoppades faktiskt att vi kunde brainstorma några idéer tillsammans. Jag känner att det finns så många sätt vi kan göra en verklig skillnad på, men jag är inte säker på var jag ska börja. Jag förstår fullständigt. Det finns så många underbara lokala välgörenhetsorganisationer och ideella organisationer som kan använda vår hjälp. Kanske kan vi titta på volontärarbete på en matbank eller ett härbärge för hemlösa. Det är ett bra förslag. Att hjälpa till att tillhandahålla måltider och andra viktiga resurser till de behövande är ett så effektfullt sätt att ge tillbaka. Absolut. Och du vet, jag tror också att det skulle vara till nytta för oss såväl som för dem. Att engagera sig i samhällstjänst är en så givande upplevelse. Jag håller med. Jag tror att vi är skyldiga oss själva och vårt samhälle att engagera oss mer. Det är en win-win överallt. Exakt. Och ju fler som engagerar sig, desto mer kan vi åstadkomma tillsammans. Jag är verkligen exalterad över möjligheten att hitta ett meningsfullt sätt att arbeta som volontär. Jag också. Jag känner att det skulle vara ett bra sätt för oss att skapa nya kontakter i samhället och verkligen göra en påtaglig skillnad. Definitivt. Har du några andra idéer som du vill utforska? Jag är öppen för allt, från att arbeta med barn till att hjälpa äldre eller till och med att städa upp parker och offentliga utrymmen. Låt mig tänka. Vad sägs om något som ett gemensamt trädgårdsprojekt? Vi skulle kunna smutsa ner händerna och hjälpa till att odla färskvaror att donera. Jag älskar den idén. En gemensam trädgård skulle vara en sådan underbar resurs för lokala familjer. Och det skulle vara så givande fysiskt arbete. Överens om. Dessutom skulle det vara ett bra sätt att lära sig nya färdigheter och få kontakt med våra grannar. Jag blir exalterad bara jag tänker på det. Jag också. Okej, jag säger att vi börjar titta på några lokala volontärmöjligheter och se vad som väcker vårt intresse. Det här kommer att bli så tillfredsställande.